Denkt als keeper. Pedrigos, mama monta sugar. Pedrigos, mama monta sugar. Oei, ja. Trodde du din måndag suger? Vet du vad, det gör den inte. Idag så ska jag göra kanske det dummaste jag gjort hittills. Jag ska alltså äta så många minitomater jag bara kan. Och jag har alltså en hel låda framför mig. Och när jag säger en låda menar jag alltså en pafflåda med minitomater. Men om du börjar nu. Okej. Okay. Så börjar du. Är de godast? Mm. Okej, men du måste äta snabbare än sådär. Ja, du kan inte. Det här kommer att ta ett dygn. Du måste tugga dem. Vad är det? Nummer 15 har du kommit till. Det är nog 16, hör du. Nej. Jaha. Det är jätteäckligt alltså nu. Det är inte alls gott. Det är inte. Men det är ju bara tomater, Fredrika. Hej, jag vet. Du får till hyssorna. Och när hyssorna kommer upp så kastar du körsbärstomater på dem. Eller så måste erbjuda tomaterna åt folk. Det går, jag står i hissen nu. Jag väntar på att det kommer en folk hit snart. Och jag har faktiskt 30 stycken och jag mår riktigt illa. Se här faren. Ta en tomat. Tomatti. Nu var näkö inte en miehelle. Vilken snygg man i hissen som är tomater. Meera bara. Säg, mä oon tomatti tyttö. Tyttö täällä. Fråga om han har en tomat i fickan. Oli, tänne nousko tänne. Nu får vi till källaren. Hey, fråga om han har en tomat i fickan. Onko sulla tomatti taskus? Säg det. Taskussa. Fråga om han vill ha en där. Haluut sä? Okej, nyt mennään vitoseen. Det är nu 3-vårdingar kvar. Tuota vi lyhtren. Det är inte Pedrigos, mamma monta sugar. Pedrigos, mamma monta sugar.